Flygförarna på andra divisionen, Johan Blå, har briefing inför flygpassen, vilket innebär genomgång av vädersituationen och dagens övningar. Då Draken är ett allväders jaktplan är det viktigt att flygförarna även övar i dåligt väder. Detta vackra flygplan med oerhörda fina prestanda att från låg fart, hög höjd kunna accelerera mycket snabbt till överljudsfart. Samtidigt som det är fullt möjligt att med hög ingångsfart på samma höga höjd gå in i en brant dykande manöver med reducerande fart in till gränsen för superstål eller spin som man även kan kalla det. Klockan 12.30 startade 7 Drakenflygplan ur andra divisionen, Johan Blå, för en avslutande formationsflygning över Skåne. För de allra flesta förarna blev detta också deras allra sista pass med Draken, därav de något allvarliga minerna. Och även här hade man målat en Draken i divisionens färg med märke och allt. Det var ju strax före jul och Drakenflygplanen flög i julgransformation i det vackra vintervädret. Och divisionschefen Per Amelin avslutade Drakenepoken på F10 med lite soloflygning över de frysande åskådarna.
Efter landningen var det även här en mindre avslutningsceremoni under ledning av flottillchefen Kjell Överberg.